Välkomna till Det är dags och vi lär. Jag står här med... Kom igen, vad gör du för någonting? Har du berättat eller? Ja! Jaha, tjena på dig, välkomna tillbaka! Nu är det så att vi har, både jag och Kostik har kört massa dares på Instagram, utmaningar, där vi körde massa galna grejer, ni har kanske redan sett det. Och många av er ville att vi skulle göra det här till YouTube också. Ja, så vi bara, you're welcome! Vi lär! Vi bara, det är dags nu! Och ja, så vi kör helt enkelt igång med första utmaningen på Kostik, eller vad säger du? Är du taggad? Nej! Eller jag är taggad, men jag är rädd! Är du? Då kör vi igång! Woo! Jag ska kolla in i kameran. Alltså det här är första avsnittet och jag är så sjukt taggad. Vi har planerat det här ganska länge så att idag smäller det på riktigt. Det här ska bli så jävla kul alltså, wow! Alrighty, är du taggad eller? Alltså ja, men... Kan du tänka dig vad det kan vara? Ja, aha, jag ska klippa mig. Jag ska blondera mitt hår. Nej. Jo. Nej. Vad ska jag göra? Du ska vaxa dig. Alltså jo, när jag såg att vi kom fram till en frisörsalong, jag bara, ja men okej, jag ska blondera håret. Jag trodde jag hade listat ut det, men så var den här lilla skylten där det stod vaxning eller så här vaxstudio. Alltså jag höll på att svimma, ni anar inte. Nej. Vet du varför, Kostik? För det är dags för dig att vaxa dig. Det är dags nu. Och då tänkte jag att du ska vaxa, ja, du ska vaxa bröstet och magen. Oh my god. Ja. Han trodde först att vi skulle blondera håret. Nej, han ska vaxa håret på bröstet och magen. Jag driver inte. Så jag har bokat tid så vi går in där. Vågar du eller? Jag tror inte det här. Alltså, jo, det är en trappa ner. Va? Det är en trappa ner. Jag vågar inte. Är du rädd eller? Ja, vad fan. Nu ska du hälsa på Anna här. Jaha, hej. Hej, Daniel. Trevligt. Oj, vilken fin hund. Ska den också vaxas? Oj, oj. Oj, hej. Hej på dig. Det... Så du kan... Alltså vänta, allt. Alltså grejen är så här, I'm a bitch, jag ska inte ljuga. När hon sa att du måste ta av dig allt, då trodde hon menar allt. Alltså fan vad taggad jag är för det här kommer bli så jävla kul. Oj, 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 han kommer få jämföra det här. Oj. Vet du hur länge jag har sparat här eller? Mm. Vadå, hur länge du har aldrig vaxat dig va? Nej. Vänta. Så här lite. Oh. Ja, så du kan slappna av. Ja, det är svårt. Vad är det för någonting då? Oj, vad varmt det var. Gud, vad varmt det var. Oh my god, jag kommer dö. Det kommer att bli jättebra. Jag kan tänka mig. Vänta, vänta. Jaha, jag trodde du rullade på den där grejen. Nej, men andas. Vänta. 3, 2, 1, kör! Oh my gosh! Oh my gosh! Alltså man, det gör så jävla ont! Vänta, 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 vänta. Vi måste alla lugna ner oss. Jävlar vad ont det gör! Oh my gosh! Gör så här. Oh, nej, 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 nej! Nej, nej. Det oj, oj, oj! Alltså, vänta. Oh my god! Oh my god! Oh my god! Det där gör inte ens ont, det är bara man vet att det kommer igen. Aj! Oh my god, alltså mina kinder gör ont alltså, jag kan inte skratta mer. Alltså det gör så ont! Oh wow! Oj, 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 oj. Det är inne i naveln, alltså första avsnittet och redan sånt här. Wow! Är det någon som har avbrytit någon gång? Nej. Jag kan på den första. Oh my god. Är det här det smidigaste sättet? Ja. 2018, let's go! Vill jag komma på någonting? Nu får du köra snabbt, hur du vill. Jag skojar. Okay. Det är dags. Det är dags nu. Ajajajajajaj. Mitt knä. Det här kommer jag då. Vänta, vill jag ta en ny? Miljövänlig.
Nej, det här är kanske inte ens är fint. Alltså, jag tror att tjejer gillar när det är hårigt. Det här är bra. Daniel, bara. Du lär ju vaxa det du har. Ja. Nej, ja. Kom på något eget. Alltså, jag har ingenting att vaxa. Oh my god, wow. Det är alltså applåder. Hey. Jag ser fan kall. Men nu är det verkligen dags för dig, Daniel, kan jag säga. Alltså, nu ska han få testa på hur det känns. Alltså, alltså wow! Kostik, vilken jävel! Alltså, du lär ju gå och vuxen i vi, hör du? Alltså, du har ingen fantasi, Kostik. Ni lär ju kommentera vad han ska göra till nästa avsnitt. Hjälp han, vad är det här? Det är bara så att du ska få känna på hur det känns när han är det. Här nere. Alltså, Nej, nu blir jag nervös också. Ja. Nu ska jag. Ska vi ta allt då? Eller vadå? Oj, ja, det tycker jag. Nej, vad taskigt det är! Alltså, vad är det här? Ja. Oh my god, det var typ skönt. Eller det var fett varmt. Det var typ fett varmt. Alltså, till en början så trodde jag faktiskt att Kostik överlevde. För han är rädd för all spindlar, flugor. Alltså, han springer iväg hela tiden. Vilken bitch han är, alltså. Vad är det här? Det här var inte jag beredd på idag, alltså. Vad varmt, jag fattar inte hur de är så varm. Fan, nej. Den här krämen som håller på efter, precis när jag var klar. Alltså, det var typ jag är klar nu. Vi drar nu. Kom här. Ja. Wow! Oh my god! Oh my god! Känner du hur konstigt det känns att ha den här på mot? Ja, det känns jättekonstigt att ha tröjan på sig. Alltså, det är såhär, det sticks typ. Alltså, oh my gosh. Wow. Men det där var kul! Ja, fett kul. Jag var inte beredd på att göra vaxning idag, alltså. Jag tog tillfället i akt och det var... Nej, du lär ju vaxa det. Jag bara lärde. Det var dags för dig och jag lär ju göra det, liksom. Exakt. Jag tänkte, det är fett kul. Men nu, det där var inte min riktiga utmaning till honom. Vi har en som väntar, så att... Jag tycker vi tar oss ut på en gång. Oh, let's go! Vad kallt det var. Och jävlar i helvete. Alltså, när vi var på väg till hans utmaning så såg jag en snubbe med fett många pizzor. Jag bara, jag måste köra den där på Kostik direkt. Så jag körde den. Det är dags för dig att ta all hans pizza. Bara ta dem. Nej. Du är fett hungrig. Ursäkta. Vänta, jag ska bara kolla på det. Jag kan ta några så här. Så här. Aha. Ja, jag tänkte... Oj. Vänta. Så. Tack så mycket. Det är bra, vi syns sen då. Det är bra. Alltså, det roliga är att under en dag så brukar Daniel alltid göra så här små där som jag brukar lägga upp på Instagram. Så att ni live följer oss där, ditt experiment. Men det är länge för dig om du var med. Tack så jättemycket, fan skön där. Tack. Ej, det där var fett bra. Jag är fett taggad på att se vad Kostik har planerat inför den här dagen. Men jag tror faktiskt inte han kommer att slå min. Alltså, så, då är vi alltså här vid Flattan, Daniel Olin. Det börjar bli dags för dig. Jag tänker så här, du ska få en utmaning fast på tid. Oh my så God. Du har en minut på dig att springa någonstans liksom runt Plattan. Och du ska tunnla fem personer. Alltså, du ska krypa igenom mellan benen på fem pers, randoms. Alltså, wow. Alltså, det roliga är att jag vet hur långsam Daniel är under en hel dag. Så att det finns inte en chans att han kommer klara det här. Hej. Ja? Absolut. Så. Ett, två, tre. Alltså, precis innan jag skulle börja min där så kom det framför sig och bara, får vi ta bild? Jag bara, ja, det är klart så här. Och så gav de mig telefonen så här. Så att jag kunde ta bild på dem och Daniel. Så här. Ursäkta, får jag bara krypa igenom dina ben snabbt? Bara krypa igenom dina ben. Varför inte? För att jag inte vill. Jaha, okej. Ja, tack i alla fall. Ursäkta. Får jag bara krypa igenom dina ben snabbt, snälla? Bara krypa igenom. Ursäkta, får jag krypa igenom dina ben? Tack. Får jag bara krypa igenom dina ben? Oj! Får jag bara krypa igenom dina ben?
Tja! Bara klippa igenom dina ben. Ah, fan. Ah, bästa. Oj, oj, oj. Du fan vad kul. Bästa. Här. Oj, oj, oj. Alltså, ja, han klarade det under en minut. Den ska han ha, den kan han få. Bra jobbat. Men det roliga var att i slutet, eller han hade typ redan klarat det. Och då kommer Ben och Dennis. Da fuck är du någon på plattan? Jag fick nick, bror. Hej, fick du år? Grattis. Det var söndag, var söndag. Ja, grattis färskap. Jag fick nick här. Vi gjorde värsta utmaningen, precis. Hej, kostyck! Jag träffade en gång i tunnelbanan och han gav mig en, vad heter den? Fuck, heter den där flaskan. Alltså den här utmaningen är ingen match för mig. Kom igen, Kostik, steppa upp ditt game. Krypa under människor, jag har gjort det på min Instagram och okej, en minut, fem personer. Du kunde ha sagt 10 i alla fall, det hade varit en match. Vi var typ klara med dagen, men sen kom kameramannen norrlänningen och viskade i mitt öra, du lär göra det här på Kostik, det är dags för. Och jag, okej, det är dags för honom. Så vi körde en liten derpa. Det är dags för dig att gå fram till den här killen med hörlurarna. Och du ska säga att det är fett kallt om öronen och du behöver hans mössa. Du måste köpa hans mössa. Säg att du swishar honom 200 spänn. Wow. Så du måste, alltså du gör allt för att köpa hans mössa. Du vill ha just den mössan för den är så jävla snygg. Wow. Okej? Okay? All right. När man väl tror att dagen är över och man har ont i hela kroppen efter vaccineringen så kommer Daniel självklart med till det här. Hallå, ursäkta. Jag tänkte kolla med dig. Din mössa. Ja. Kan jag få köpa den av dig? Hur mycket? Hur mycket vill du ha? Hur mycket har du? Jag swishar dig. Säg vad skulle jag kunna köpa den då? Det var för enkelt för mig. Jag har varit säljare fett länge så jag vet vad som är A och Ö och Ö, A och O heter det. A och O i sälj. Det funkar. 100 spänn. Ja. Jag swishar på en gång. Nice. Fan vad nice. Hur mycket, eller vad är ditt nummer? 073. Fan vad nice. Det här var bra. Tack som fan mannen. Jag behövde så här en mössa. Och det här är riktigt så här PK-mässa. Alltså det ser ut som att man är så här politiskt insatt. Men den ska du ha. Så skriver du så här mest bäst. Så jävla getta. Lite jobbigt om manband och en mössa med det. Alltså nej, jag tänker jag rockar så här stilen. Så. Coolers. Bästa. Tack som fan man. Cool. Vi hörs. Tja då. Fan vad nice. Så jävla lätt. Alltså, oh my god, frågar du? Nej. Vad skönt det är. Ja, det var dags för mig. Du kan få den, du kan behålla pengarna. Vi håller på att göra så här en utmaning till vår YouTube-serie. Men är det lugnt om du är med i klippet? Sure. Fan vad nice. Tack som fan, mannen. Vi hörs. Tja då. Alltså. Ja. Nu tänker jag typ att vi är klara för idag, eller? Alltså, jag tror det. Han fick tillbaka en mössa, jag tänkte han kan få den. Så om ni gillade det här första avsnittet. Det var maxat. Alltså mannen, jag så vaxade sönder och så det ont det gjorde. Alltså det gör så ont på mig, min kropp. Jag var alltså, inte beredd på det där. Jag var inte beredd. Nej, jag vet, det var därför jag tog tillfället i akt. Ni ser, man ska alltid ta tillfället i akt. Om ni kommenterar vad det är dags för Kostik att göra och vad jag lär göra. Exakt, vad han lär göra. Om ni kommenterar det så kommer vi välja just era kommentarer och göra där med dem. I smyg, exakt. För då han får inte veta såklart. Exakt. Alltså om ni tyckte om det här, om det här var fett kul för er och så vidare. Mm. Tumma jätten upp den här. Kan inte vi få typ så 37 eller hur många likes? Vi kör typ så här 57 likes. 57 likes. Om vi får över 57 likes så kommer vi fortsätta på den här serien. 57 likes. Lyssna, vi lägger på det. Nästan varje dag kommer vi köra mindre dares på varandra våra Instagram. Ja just det. Om ni inte har sett dem eller det är därifrån vi har börjat med det här. Exakt, de har gått fett bra. Om ni inte har sett när jag springer i en makini på plattan. Men de har redan sett det i de har garanterat sett det. Ni ser, vi har fett roligt. Så om ni vill ha lika kul som oss och med oss, kommentera vad Daniel Lin lär göra och vad det är dags för mig att göra så löser vi det 110%. Och så ses vi antingen på Instagram eller i nästa episod. Ha det så bra. Tja då.